Hejsan! Idag ska vi prata walkie-talkies och vi ska jämföra två modeller. Vi har walkie-talkies från Luxeport och vi har walkie-talkies från Rubikson. Så vi kör igång! Vi börjar prata med likheterna. Och som ni ser så är de ungefär i samma storlek, väldigt små och portabla att ta med sig. Andra likheter är att båda två har en inbyggd ficklampa på toppen. De är IP-klassade så att de kan vara ute i regn. Och båda två har uttag om ifall man vill koppla in en extern mikrofon eller hörlurar. I Rubikson så är det endast en 2,5, medan i Luxeport är det en 2,5 och en 3,5, så man kan ha både mikrofon och hörlur samtidigt. Om det är så att vi ska kolla på olikheterna så börjar vi med räckvidden. Rubikson klarar upp till 5 km beroende på var man är och Luxeporten klarar upp till hela 10 km. När det kommer till batterierna så har Rubikson vanliga AAA i sig, tre stycken som man får köpa till om man behöver det, och det är tre stycken per enhet. Medan Luxeport kommer med integrerade uppladdningsbara batterier. Det betyder att du bara inte tänker på någonting annat och kablar till bägge två följer med. Man får även med handledsrem till Luxeport-varianten, så det är enkelt att kanske ha den runt handleden om ifall det är så att man är ute i skogen eller liknande. Och någonting som Luxeport-varianten har också som inte Rubikson har, det är att den har en bruskontroll. Och det innebär att man kan kontrollera bruset runt omkring för att få ett klarare ljud när man pratar. Och det sista som även Luxeporten har som inte Rubikson har är Dual Watch. Och det innebär att denna kan ha koll på två kanaler samtidigt. Om ni har andra frågor om hemelektronik, fråga Kjell.